Hejsan, det här är söndagen den 17 fjärde. Ni kanske trodde att jag inte skulle reagera på det som har hänt i helgen. Men det gör jag verkligen. Jag vore ledsen och förbannad. Riktigt förbannad. Så vill jag göra. Som han gör på Riks. Terroristerna har terroriserat med sin terror, bränt bilar, hoppat på polisbilar, hoppat på taket på polisbilar. De har stulit på en stal en polisjacka och många andra saker ifrån polisen. Kastat sten mot utryckningsfordon och ställt till ett riktigt elände. Och det här skedde i Malmö, Lidköping, Norrköping och Rinkeby. Det som jag tycker är riktigt bedrövligt, att de här terroristerna, de vill strypa vår yttrandefrihet. Och då beter de sig så här, på det här sättet. Man kan ju göra det på ett helt annat sätt. Man behöver inte bränna polisbilar och slå ner poliser för den sakens skull. Det måste finnas andra sätt att uttrycka sig på. Det här var det värsta jag sett. Så här får det inte gå till i Sveriges land. Vårt konungarik i Sverige. Och det var någon som sa att de tålde inte att det var någon bok som hade bränts. Men, och det tycker jag är bedrövligt. Jag tycker det är inte bra att hålla på och bränna böcker. Och särskilt om det är en känslig bok som de... ja... Det ska man absolut inte göra, va? För jag tycker det inte är bra. Jag är emot all form av bokbränning, oavsett om det är vilka böcker som bränns, biblar eller vad det är för böcker. Men för den sakens skull så ska man inte bete sig som terrorister, som de här terroristerna har gjort. Hoppa på tak på polisbilar och stulit deras jackor och slagit ner poliser, som jag sa tidigare. Det är något fruktansvärt det här. Jag är både förbannad och ledsen. Kommer man till Sverige och fått skydd och allting betalt, och de har fått precis allt vad de har pekat på i princip, Då ska man väl vara tacksam för det. Inte ställa till med såna här. Det här är ju terror mot Svea rike. Och gå ut och säger att de ska fortsätta och bränna hela Sverige. Om det är så. Jag menar, och polisen, vad gör de? Jo, de springer iväg och åker iväg där med svansen mellan benen och gör ingenting åt saken. Visserligen var det, tror jag det var i Norrköping, så var det, eller var det var någonstans, 100 poliser som hade mobiliserat sig och de skulle sätta stopp för detta upplopp. Men de fick inte. Vad då fick inte? Varför fick de inte det? Det är ju självklart att polisen skulle satt stopp för det. I alla andra länder så gör de ju det. Varför ska inte Sverige kunna göra en motaktion för det? På de här terroristerna. Ja. Jag är verkligen besviken på polisen. Att inte de hundratals poliserna som ville göra någonting åt saken
För det fanns poliser som ville det men inte fick. Varför vet jag inte. Kanske är det för att gulla med. Jag ser det som att det här är sossarnas röstboskap. Och på något order av någon därifrån kanske gjorde att de inte fick säga från om detta hemska terrorhandling. Hemska terrorhandlingar som begicks där i Malmö, Lidköping, Norrköping och Rinkeby. Man skall inte kväsa yttrandefriheten. Absolut inte. De har ju sin yttrandefrihet. De här terroristerna, det har vi ju sett. De har yttrat sig med att slå sönder allt som kommer i deras närhet. Och de får vi minsann vräka ur sig både det ena och det andra mot folk och fä. Jag tycker det är horribelt. Som har fått all hjälp i världen och som tacken så gör de på det här sättet. Om jag säger precis som SA70 och många andra säger, har sagt här på YouTube. Att, och det är inte bara här utan det är på många andra forum. Är det så, nu citerar jag de som har sagt det här. Är det så att man inte sköter sig i ett land? Ja, vad tusan, då har man ju inte här att göra. Då har man ju förbrukat den rätten. Jag önskar av hela mitt hjärta nu att Socialdemokraterna byts ut omgående. Men jag ställer en fråga. Varför har inte några politiker överhuvudtaget tagit till kraftord mot detta här? Jo, det var en Magdalena Andersson, den här kommandoran, som har gått ut och sagt att det här var bedrövligt, någonting i den stilen. Och det är oacceptabelt. Det räcker inte med de orden. Det räcker inte med sådana ord. Det måste gå till handling. Handlingskraft är det som gäller. Därför hoppas jag av hela mitt hjärta att det här, att Socialdemokraterna åker åt helsike i nästa val. De måste väck. Och de som har röstat på dem, de är också medskyldiga till det här. Att det kommer en man ifrån Danmark och beter sig som han gör. Som jag sa, jag är helt emot bokbränning. Absolut, det tar jag avstånd ifrån. Men han är inte dansk. Han har svensk medborgarskap. Så där har de gått ut med fel rykte på nyheterna, som vanligt. Men för den skullen, även om han har svensk medborgarskap, så betyder det inte att han ska bete sig som han har gjort. Men de här terroristerna ska heller inte bete sig på det här sättet för att försöka kväsa våran yttrandefrihet som är inskriven i grundlagen. Jag kan inte åka till deras, var de nu kommer ifrån, till deras länder. Jag kan inte åka till något annat land och kräva att vi ska bygga både det ena och det andra här, kyrkor eller vad det nu är för någonting. Jag kommer inte komma och kräva att skulle jag åka till ett annat land och bränna, ställa till på det här sättet med bränna bilar och allt vad det nu är för något och ge mig på deras poliskår i deras länder. För till fasken, vad skulle hända då? Det går bra att göra så i Sverige, för här har det ju blivit en lekstuga. Tyvärr, det har gått alldeles på tok för långt i Sveriges land nu. Det är överfullt med kriminella element i fängelserna, i svenska fängelser.
om någon svensk åker till ett annat land och beter sig så här, så åker den svensken ut med huvudet före. Jag lovar. Eller också får de sitta i deras fängelse där nere i det landet de ställer till, om det är en svensk som gör så. Men jag hoppas verkligen, men jag tror, jag är rädd att det inte är sista gången, men jag hoppas verkligen att det är det. Sen ska jag citera som SA-70 sa och många andra sagt, inte bara han. Det ska svida ordentligt för de som har gjort så här. När polisen får sina mandat att göra sitt jobb, de riktiga poliserna, inte de här manliga poliserna med kjol, som jag vill påstå, som är knäböjande och allting. Byt ut den poliskåren och sätt in stenhårda poliser med muskler som verkligen är män och som vill göra sitt jobb. Och ge dem mandat att göra sitt jobb, och de har mandat för att använda sitt tjänstevapen om det så ska behövas. Och gärna vattenkanoner, vad som helst, för att få stopp på det här eländet. Vi måste sätta ner foten nu stenhårt, för det här går inte. Det kan inte fortsätta på det här förbannade otyg sättet. De här terroristerna ska verkligen ge dem en ordentlig omgång, och det ska svida ordentligt. Ge ett exempel på ett par stycken, så tror jag nog de andra övriga kommer att dras undan. Det måste verkligen få ett slut på det här. Och deras föräldrar, vad är det för föräldrar som inte sätter stopp för? De ska tala om för sina yngre män att vi är i Sverige nu, och då får man acceptera svenska lagar, eller också får man försvinna härifrån. Så är det bara. Så enkelt är det. Gör som i Danmark. Ta ifrån dem deras medborgarskap och skicka tillbaka dem. Inte bara dem, utan hela familjen. Det är det enda som skulle kanske hjälpa. Plus att poliserna ska få rätt att ta till med riktigt rejäla hårdhandskarna. Det måste. De riktiga poliserna ska in, och de mesiga poliserna bort med dem. Vi ska inte ha några mesiga poliser. Och jag vet att polisen har träning i kampsport och det ena med det andra. Och det ska de verkligen träna, kampsport så mycket som möjligt hela tiden. För det behövs nu. Det har ni förstått, va? Det är så. Det är väldigt viktigt att ni tränas kampsport ännu mer. Och träna även på era vapen som ni har fått. De ska inte bara sitta i hölstret, utan de ska ni träna med och använda när det behövs. Men som sagt, va, en riktig sån här örfil, det är precis de behöver till att börja med. Och det ska svida riktigt ordentligt. Ja. Nog om detta. Sen vill jag gå in på något helt annat. Jag har läst nyligen igen. Det är inte första gången. Och det här vet ni. Att de äldre har sämre mat än de kriminella som sitter i fängelse och får hur bra mat som helst. Ge de äldre lika bra mat som de får i fängelserna i Sveriges land. Det är stor skam att våra äldre ska sitta och få urusel mat och knappt någonting på tallriken. Där blir jag också både ledsen och upprörd. Det är horribelt. Alltså, den socialdemokratiska regeringen, de borde skämmas.
Det enda de ser till vid varje val, det är att få de äldres röster. Sen struntar de i både de äldre och alla andra för den delen. Och nu gör de ingenting för de äldre. Det är bara tunt prat att de ska få det bättre på. De har rätt att få det bättre vid ålderns höst. De har slitit. Det är de som har varit byggt upp vårt fädernesland. Och de, som tacken får de knappt någon mat att äta. Det är stor skandal. De får dricka vatten istället för mjölk. Och får knappt någon frukt. Medan kriminella, hårt kriminella, gangsters får till och med demonstrera i fängelserna för att få den bästa maten som tänkas kan. Och det får de också. Nej, duger inte med griskött så svält ihjäl då. Här är det den maten som gäller i Sveriges land och inget annat. Sen kan man börja och fundera på om inte kriminella som har utländskt förflutet, särskilt de som inte har svensk medborgarskap, de ska sitta i fängelse i andra länder. Där det är riktiga fängelser. Inte här. Det tycker jag är helt fel. Se till så att de äldre får det lika bra mat som de har i fängelserna. Det är nummer ett. Och så sen så måste vi se till så att vi får att de får bättre boende. Ja. Jag vet inte hur man ska göra eller vad man ska säga. Men de socialdemokraterna har skött det här dåligt. Det enda de tänker på är makt. Och inget annat. Sen bryr de sig inte om folket. Eller landet. Sen måste jag säga det avslutningsvis och säga så här. Att socialdemokraterna måste väck med en jäkla fart till valet. Och ni som har röstat på dem, sluta med det. Tänk på ert fädernesland för en gångs skull. Och de har inte gjort någonting åt det här som har hänt nyligen. Inte någonting. De har bara pratat och pratat och ingenting händer. Vi ska vända på stenar och vi ska ta till med hårdhandskarna nu i princip. För de har ju insett det att saft och bullar, det räcker inte. Det går inte. Dialogpoliser, nej, glöm det. Det går inte. Det har inte fungerat. Och kommer aldrig fungera. Och nu har ni väl sett att det här med mångkultur. Tycker ni att det fungerar bra? Jag ställer frågan. Fundera på det. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!